Tagning 1, scen 1. Hej, det här är Nisse Hallberg. Ni kollar på Matkanalen av Arla. Idag ska vi göra köttbullar och till det har jag bjudit in Edvard Blom. Köttbullar. Köttbullar. Okej, Edvard, vi ska ta fram den bästa köttbullen i tanken. Ja. Mm. Du har med ett recept. Jag har med ett recept och det är liksom mina övningar genom åren. Jag ofta improviserar, men med tiden har man tecknat ner vad man tycker är det bästa. Jag är ju fortfarande på planet att jag alltid experimenterar lite. Ja. Men jag har också fastnat i någon form av mall, kan man säga. Ja. Du hade mycket mer i dina köttbullar. Ja, jag har alltid för många ingredienser, tycker folk i mina recept. Ja, men då finns det en till som har ännu fler ingredienser som vi också ska testa. Leif Mannenström. Ja. Det är ett par ökända köttbullar. Ett par ökända? Ja, men det känns som att han tycker att de är bäst. Ja, jag självklart tycker jag. Du tycker att dina är bäst också, antar jag. Ja, jag har ju tagit fram dem efter min tunga, men jag hoppas att det är viss allmänhetlighet i det. Jag antar att maten är i kylen. Ja, jag antar också det. Du rör dig väldigt snabbt i köket. Och det är som en liten kobra. Jag är lite ryckig som en kackelacka eller något sånt. Jag utgår då från att det är både nötkött och fläskkött, så jag kör hälften. Det är också för att du vill ha lite mer fett. Och det är för att få upp fetthalten. Ja. Därför väljer jag också alltid den fetaste köttfärs man kan hitta. I det här fallet är det svenskt närproducerat. Ja, men det tycker jag man alltid ska ha. Det har jag också. Det skulle jag vilja gissa att Leif också skulle säga. Ja, om man inte har fisk. Nej, men det är... Han bor ju i Göteborg. Jag har ju faktiskt läst hans recept. Det är lite fisk i bullarna. Det är alltid lite fisk i bullarna. Det är väldigt få som gör köttbullar. Ja, det är jättekonstigt, för det är ju otroligt enkelt egentligen. Alltså att köpa färdiglagade köttbullar, till och med de bästa, ligger ju långt efter de enklaste hemmagjorda. Ja, visst. Det kan vara lite, alltså en halv deciliter har jag skrivit på receptet. Du tog fram två. Ja, när man väl står här känns det ju lite plötsligt med en halv. Frågan om man inte ska unna lite mer till och med. Det är sällan ett misslyckande att ha i lite extra. Nötfärs, fläskfärsk, ägg, ströbröd, vetemjöl, grädde. Fast i det här fallet har vi bytt ut mot en crème fraîche för att få lite syrligare. Rödlök, salt, svartpeppar. Och nu kommer bara smaksättningen och lite vorstersås, lite soja och möjligen lite muskotblommor kan man då ha i. Muskotblommor. Och då har vi lite... Är det soja i båda? Nej. Nej, det är Worcestershire. Här har vi sojan. Och Worcestershire har jag i allt. I mina hamburgare har jag ungefär en deciliter. Medan i köttbullarna får det räcka med en halv tesked. Tack. Ja, jag ska blanda något. Ja, du kan blanda lite. Du har ju så mycket muskler, det har inte jag. Något av det roligaste var när min mormor började bli senil. Det var ju tråkigt i sig. Ja. Hon lagade fantastisk husmanskost. Men en rolig bieffekt med det där var att hon rörde ihop recepten. Och en av hennes paradrätter var wallenbergare, en annan var köttfärsjärpar. Hon rörde ihop den där, så hon gjorde wallenbergare med all grädde och äggula. Och så lade hon en rejäl klick med persiljesmör i varje wallenbergare. Och det blev gott då? Det är fantastiskt. Ja, det är såklart att det är fråga. Det är hur gott som helst. Framförallt såsen, för det blev ju en sås på så här 60% eller något. Nu är vi egentligen klara här då. Och då ska man göra formar om helt enkelt. Och det här är väl grunden att många köper färdigrullade köttbullar. Att de tycker det är lite för jobbigt att forma köttbullarna, tror jag. Har man barn så är det bara att använda sig stenhårt av barnarbete. Min son, numera 4, med 2 år redan började han göra köttbullar. Han sitter i sandlådan och rullar köttbullar, så han tränar där med geggamoja. Så lägger han upp så fina rader. Oh. Och jag stod bara bredvid och drack en grog. Det... Ja, men absolut. Det finns bara ljus i den. Ska vi dra på den här då? Ja, där min har vi en spis. Min största fiende i livet, induktionsspisen. Jag vill egentligen bara laga mat på gas. Men jag tycker inte den ger full... Jag tycker inte den följer mig. Alltså den är inte... Om jag sätter på 10 så ger den inte 10. Utan den tänker hur många grader är det här? Och då... Jag har aldrig hört dig låta ledsen. Men nu hör jag en sorg. Det här doftar fantastiskt gott. Och de håller ju formen superbra. Vi kör mina bullar. Och jag har det som prestationsångest nu. Jag kör ju blandfärs då. Jag kör ju svenskt kött också, likt du gör. Jag blötlägger den här då, eftersom att jag har mjölk. Du har mjölk! Ja, det gillar man ju. Då har vi ett tips om vi kan få en kamera närmare. För många håller på, du vet, skär, snittar in. Ja, det är som jag brukar göra. Ja, men då kan man bara skära allting som är en liten solfjäder istället så här. Du skär liksom med löken. Så får du ändå finskuren. Åh, jag svider. Du kan få ha en matsked dijonsenap här. Ja, men gärna! Sen var det här jag trodde att du och jag skulle vara likadana. Ja. Jag har ju i kryddnejlika och... Kryddpeppar. Jag ser apelsinen framför mig. Men då är det verkligen bara, som Leif Mannenström hade sagt, en knivsudd. Smeten är klar.
Så att nu ska vi rulla mina köttbullar. Nu när vi så rullar kan vi ändå påminna om att gå in på arla.se för fler recept. Och glöm inte att trycka på prenumerera så ni inte missar någonting. Du kan också trycka på den här lilla ringklockan så blir ni uppdaterade när det kommer något nytt från matkanalen av Arla. Mm. Och då tänker vi, ska vi steka de här rackarna nu? Nej, vi kör in dem på 120 grader i 10 minuter. Oh. Och det är bara för att de ska sätta sig. Och inte tappa massa vätska. Man måste ju ha något att doppa köttbullen i sen. Ja, man måste alltid ha sås. Ja, så du ska göra en gräddsås. Det ska jag göra. Ja. Det här är då en vanlig klassiker liksom. Man börjar med en rejäl klick smör. Det är alltså mormors recept. Ja! Ja, det var mormor du tidigare berättade om som på slutet i alla fall blev dement. Hon lärde mig att göra sås i 30 år innan hon började. Ja, okej, okay, jag menar bara så. Och då var hon tvärtom den skarpaste hjärnan. Så att det inte var så 60 gram smör, 4 kilo vetemjöl. Jag har aldrig någonsin hört en angivelse. Man tar en klick smör efter hur mycket. Är det många så blir det mer. Ja, ja. Då börjar jag med Mandelströms köttbullar. Börjar skala lite kokt potatis här. Oj. Kan man väl plåster? Daniel, välkommen. Jag har skurit mig. Nej. Jag fortsätter med såsen här medan sjukvårdare har fått gå in och försöka lappa ihop då där borta. Jag söker för mer och mer grädde. Den får tjockna till och så har man mer grädde så tjocknar den till och mer grädde tills man har en lite lagom stuvningskonsistens. Sen kommer ju spadet från köttbullarna, själva det som är kvar från stekpannorna. Nu är inte det så stark smak så man måste ha lite köttbuljong i också. Sen brukar jag piffa upp det alltid soja, en riktigt bra soja. Mormor körde ju sån här vanlig Ekströms koloritsoja, men jag kör det var ju mer för färgen, va? Ja, jag kör mer än japanska. Kan ni lite sån också bara för färgen? Bara och kanske för minnen alltså. Ja, precis. Kolla, nu tar jag ut köttbullarna så ska du få steka de här och ta stekspadet till såsen. De har läckt en hel del vätska, men det är ju jättebra för ner i såsen. Hörde ni att det var en liten pik där? Gud vad de har läckt vätska mina. Ja, ett litet minus bara. Ja, men de har tappat ganska mycket faktiskt. Det gör ont i mitt lilla hjärta. Men det är som sagt väldigt bra i sås. Det är inne med såna här konstiga ljud som folk tycker är trevliga, som viskningar och prasslande påsar och grejer. Jag går inte alls igång på dem, men däremot ljudet av smör som fräser, det skulle jag kunna ligga och få meditation om jag lyssnade på högtalarna. Hörlurar. Då är dina köttbullar klara. Ja. Så nu har jag allt det enda jag ska göra är att fräsa hans lök. Sen ska allting bara blandas ihop. Och jag står här och ger min sås kärlek som jag märker. Och ett stänk worcestersås skadar inte någonting. Worcestershire. Hur skulle du säga? Jag ser bara worcestersås. Ja. Man vill inte ha... Inga svarta bitar då. Nej. Sötig blandning. Sen ser jag så likt kronans kaka. Mosa, kokt potatis. Sådär. Och så då en god nypa salt och nymald vitpeppar. Man kan ju säga att fram till 50-talet, när 60-talet någon gång, så hade man ju vitpeppar i allt. Och nu har man istället svartpeppar i allt. Alltså som när man var i skolmatsalen, då fanns det bara vitpeppar. Ja, Och så det var ju, det är hemskt, de minnena. Just det, vet du vad jag höll på att glömma? Då hade jag nu lynchat mig, gubben. Ansjovispådet. Ja, det måste det ju vara. Och ville du ha lite i såsen också kanske? Gärna, ansjovispad är ju faktiskt en av världens bästa kläder, så det är ju ganska smart att han har i det. Det har man ju alltid leverpastej till exempel. Du kan inte göra svensk leverpastej utan ansjovis. Det är absolut, det vet ju alla. Mm. Ja. Ett lite stänk sådär. Det här ser otroligt mycket tyngre ut att blanda än det du och jag har gjort innan. Vad gör du för något? Du... Nu häller jag i Madeira. Det är också en sån här magisk liten smaksättare. Det är de här små trolleritricken i köket som Madeira, worcestersås, köttbuljong. Det finns vissa såna här saker som verkligen höjer upp. Lite konjak kan också funka. Den kommer inte i den här flaskan. Det känns som att du har haft den. Den är bröstvarm. Det finns alltid lite. Om det är trångt på bussen så kan det bara liksom... Jag satt och huttade på en i taxin. Man blir varm. Året runt glögg kan man säga. Mm. Nu har vi den optimala köttbullesåsen här, färdig och klar. Fix und fertig. Jag har aldrig hört någon njuta av sin egen sås så mycket. Ja. Vad tycker du? Ser det här bra ut eller? Ja, det ser ut som det är svenska husmanskostens stöttepelares. De blev faktiskt nästan de finaste hittills, måste jag säga. Det blev de för att jag inte är inblandad. Nej. Men annars ska jag steka sönder dem. Så... steka sönder jag ska vara så rädd om dem som det går. Du är inte lika yvig som jag hade trott. Okej. Okay. Jag hade ju hoppats på att det skulle rasa kulisser och sånt där.
En engelskspråkig god vän till mig sa någon gång att Edward Blom goes to kitchen that rockstars to hotel rooms. Oj! Ja, allting är bara sönderslaget. Då är vi färdig köttbullade. Vi har lagat alla. Det är dags för provsmak. Den stora sanningen. Det är mer spännande än Melodifestivalen. Ja, ja det är det verkligen. Och då har du ändå varit med där. Mm. Daniel, är du här? Jag är här. Nu är det ju så här, du och jag vet ju vem som har gjort vilken. Fem är då mycket väl godkänt. Ett är underkänt. Jag tror att vi kör en dopp på den då. Vi kör inte en dopp där. Taktik hela bullen. Ja, för en god. Jättegod. Den känns ju väldigt så där mild. Mm. Den här känns ju betydligt fastare i konsistensen. Jättegott. En liten fastare konsistens. Det blev en hel bulle igen. Det är olika tekniker kontra olika bullar. Jättegod smak i den. Vi kör en femma där. Ja. Jag ger en femma där också. Jaha, ja. Ja, jag vet exakt. Vadå? Är det här din eller? Ja, det var inga köttbullar. Den låt en halv av. Det var ingen som regisserade mig. Nej. Ja, men då kör vi en 4,5 på den. Nej, alltså, fyra. Fyra. Okej, okay, fyra. Och det här är ju alltså... Såsen är... Då är alltså ställningen så här då. Jag vill bli testet. Då har vi 5-5-4. Jag är så himla nervös om mina egna nu. De är jättegoda. Ja, inte tillräckligt tydligt. Men väldigt bra, för man känner klart att nej, det kan de. Men den har en mycket lösare konsistens. Alltså, jag är inte så betydligt konsistens, jag gillar smaken. Men konsistensen, jag tycker den faller sönder lite lätt. Men jag tycker att det... Edvards faller lite på att de är milda för att såsen tar över. Så det är en 4, skulle jag vilja ge. Även Manneström skulle jag ge en 4. För smaken, men det faller på konsistensen. Så ger jag mig själv en 3. Oj. Där är du en ödmjuk. Ja, då kommer jag då minst ödmjuk. Utifrån det uppdrag vi ändå har fått så här, jämförelsen så kan jag nog inte ge annat än en 5- till mig själv. En 5-? Ja. Och sen hamnar Nisses på ett klart 4++. Kommentarfältet kommer fyllas av folk som tycker det där får han inte göra, det är fegt, hur kan han då? Och Manneströms blir tyvärr bara en 3+. Men vinnare får jag ändå säga, det är ju din jävla sås. Vad är det för... det är det verkligen. Alltså mormor ska ha all eloge här. Det ska han. På en hedersvärd tredjeplats hamnar jag på 11 poäng, Manneström på 12, Edvard Blom på 14. En applåd slut, det ska det faktiskt. Vill ni se mer av Matkanalen så tryck på länken här nedan. Tycker ni om att se oss laga mat? Det finns en liten ringklocka. Tryck på den så plingar det till när nya klipp kommer. Eller så bara bläddrar ni vidare här. Du hittar också självklart massa andra goda köttbullerecept på arla.se. Det är bara att skriva in och trycka enter. Se man.